Vänta. Hej. Hej, hej. Jag kom från Socialdemokraterna. Ja. Ni knackar dörr här i området. Vi tar till val till riksdagen den 14 september. Ja, det känner jag väl till. Har du tänkt rösta? Självklart. Det är en medborgerlig skyldighet och en rättighet, naturligtvis. Har du några frågor om Socialdemokraterna? Ja, det har jag ju naturligtvis. Eftersom det är nu ni Socialdemokraterna är i opposition så är det en del intressanta frågor som man går och funderar på nu när vi har haft 8 år av borgerligt styre. En fråga som jag har gått och funderat på mycket är hur blir det med försvaret? Socialdemokraterna har alltid varit ett försvarsvänligt parti. Alltså, ja. Jag tyckte att Sverige skulle kunna försvara sig. Ja. Men det är ju inte en av våra kärnfrågor just nu, utan det är ju jobben. Det är jobben, ja. Välfärden, ja. Tryggheten som är de frågorna vi kommer att driva i första hand. Ja. En fråga som jag funderar på, kommer Socialdemokraterna driva en förbättrad tandvårdsförsäkring? För det tycker jag är viktigt. Självklart kommer vi driva en förbättrad. Vi kommer se hela människan i en helhet och tycker det är viktigt att folk kan gå till tandläkaren. För det är viktigt att ha bra tänder. För har man inte bra tänder så mår man inte bra överhuvudtaget. Det har jag alltid tyckt varit väldigt konstigt egentligen att vi inte haft en bättre tandvårdsförsäkring. Så det hoppas jag verkligen. Ja, vi ses väl på valdagen då förstås. Jag hoppas att jag får lämna en liten broschyr. Det ska du få. Ja, och så hoppas jag på att de löftena som ni har ställt ut blir infriade. Absolut. Tack för ikväll. Hej då. Hej.